Amber. Ja. Har ni några smörknivar? Det står väl i disken, annars så finns de inte. Okej. Varför gör du bara en macka? Gör en till mig. Jaha. De här smakar mer fullkorn. Fullkorn? Det är inte ens fullkorn. Det är surdeg och lite mindre socker. Det är ingen jävla fullkorn i det där. Det smakar mer fullkorn. Du vet inte vad du pratar om. Det smakar nyttigt. Det smakar nyttigt. Surdeg är inte nyttigt heller. Det är det men som ser är du de här? Jag ser fibrerna så jävla onödigt. Mm. Man köper inte sånt här för att vara nyttigt. Ska vi stå här ute och äta? Den här är typ 30 dagar gammal eller någonting. Det här är min bänk har mamma sagt nu. Så det som jag använt och diskat istället hon här. Nu blir jag jätteledsen. Så det här är mitt skit som jag inte har diskat. Och jag kan inte göra det heller. Och det här har jag också köpt. Jag tror att de förstörde K-special. Och för att de tog bort socker och sätta in mer fiber. Ja, gud vad så jävla äckligt. Det var hemskt att göra med dem, för det var det enda jag åt. Det var det enda jag åt. Det var det jävla och så tog de bort det. Den här har vi sett typ 50 gånger. Ja. Ja, vi måste visa. Vilken är det här? Make happy eller? Nej, det har jag förstört. Jaha, den med den där böglåten. Böglåten? Du vet vad jag snackar om eller? This first song is called A World on Fire. This next song is a little bit longer than that one. And thank you. About how sad I am, but I'm really sad, and it's called Sad. About all the sad stuff. Just picture a depressed onion cutting itself.